heter Rödluvan? Jag är lite dyngskalle, men jag ska gå till min mormor. Och jag tänker ge henne lite mat och sånt där, ni vet. Men jag måste nog plocka lite blommor först. Ja. La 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 la, nu går jag i skogen. Jag går i skogen. Aha, och så möter jag en konstig människa. Jag tror att han ser ut så där. Vem är du? Vad ska du ta vägen? Säger vargen. Jag tänker gå till min mormor som bor där och där. Aha, tänker vargen. Lite slug är han också. Tututu. Ha. Ja, och då tänker väl inte Rödluvan så mycket mer på det. Hon plockar blommor och så har hon en korg med mat och bröd. Och så kom fram till mormor. Alla vet hur mormor ser ut. Hon ser ut så där. Det vet ju Rödluvan också. Men det är något annat som ligger i sängen. Vem är du? Ja, men jag är ju din mormor, säger vargen. Nej, men du har ju så stora öron. Ja, men det är för att jag ska höra dig bättre. Ja, men du har ju så stora ögon. Det är för att jag ska kunna se dig så mycket bättre. Men du har ju jättestor mun också. Herregud! Det är för att jag ska kunna äta upp dig. Ja, så då äter han upp lilla Rödluvan. Och först har han ätit upp den här stackars mormorn. Och så har han ätit upp Rödluvan. Jaha, där ligger de i magen då liksom. Jaha, så kommer en jägare. Och jag vet inte hur jägaren ser ut. Det finns inte på världskartan just nu. Men jägaren sprättar upp magen på vargen. Där var vargen. Och då kommer mormor ut. Och så kommer Rödluvan ut. Och tack snälla jägare. Jag tror att jag tänker gifta mig med dig. Vi ska bli ett par hela livet, du och jag. Kram på er allihopa.